Nej, Det är ju kanske inte helt ovanligt att uh, vi vill ha någon form av user interface i våra spel. Vi vill kanske till och med kunna klicka på olika ställen på skärmen och eh, någonting ska hända. Kanske ska vi hoppa till eh, huvudmenyn eller som i det här fallet vi ska kunna välja om vi vill hoppa till level 1 eller level 2. Och då behöver vi lite user interface för att göra de där sakerna. Sen tänkte jag att vi skulle ta och eh, testa på lite grann snabbt vad det gäller att eh, animera en liten grej också så det ska vi ta och eh, göra nu. Jag har förberett genom att öppna ett nytt tomt projekt i Unity. Jag har dragit in lite grafik och den här grafiken är en Button som jag tänkte ha. Det är bara en bild. Jag ska ha den som bakgrund. Jag har dragit in två stycken bilder som jag ska ha som level 1 eller level 2 där man kan välja. Jag har en liten logga och en liten bakgrund som ska vara på en startmeny också så där tar vi och börjar. Jag har gjort lite material. Blått, grönt, gult, orange. Helt enkelt bara en liten färg för vi kommer att göra lite olika scener här till att börja med med så har vi en main scene som som synes inte innehåller något överhuvudtaget men jag tänkte vi skulle ta och lägga in någonting i den här scenen som gör att vi kan se någonting. Jag trycker på på förlåt, under Windows så går jag upp under packet manager. Som vi ser så har vi inga andra paket än Visual Studio Editor installerade så jag ska ta och lägga till ett paket som heter Unity UI. Jag går in under packages och Unity Registry markerar Unity UI och säger install på den där. Sådär, nu har vi Unity UI installerat så nu har vi de sakerna som behövs för att göra saker i user interface. Nästa grej som jag vill göra är att ställa om min visuellt knepiga kamera här. Just nu så är den satt till Free Aspect. Det där vill jag ändra på. Jag vill göra ett spel för Full HD, det vill säga 1920 1080 så jag väljer att eh, mata in 1920 1080 Det är den upplösningen som jag har på skärmen som jag sitter på just nu. Så istället för att ha, jag vill absolut inte ha fler aspekt Jag vill helt enkelt ha en upplösning som är den upplösning som jag hade tänkt att jobba med helt enkelt. Okej, okay, under user interface och UI så kan jag då välja att lägga till saker. Jag kan till exempel välja att lägga till en bild. Om vi tittar på min canvas. Genom att trycka på F så ser jag hur bilden ser ut i min canvas. Jag vill börja med att göra en bakgrundsbild så jag döper om den här bilden till bakgrund. Säger att den här ska stretcha upp. Vi har ju tidigare sett på den här panelen hur vi kan ta och sätta att utgångspunkt ska vara till exempel i mitt eller uppe i ett hörne. Det jag är intresserad av nu är att göra en som täcker alltihopa. Så den där väljer jag. Så klicka på den och håller inne alt-tangenten och klickar på den och får då upp att den här täcker hela ytan som vi har där. Okej, vad vill jag då ha för bild som bakgrund? Under Graphics har jag lite bilder och bland annat så har jag en Menu background som jag drar upp och släpper som source image. Så nu har vi en bild som täcker alltihopa. Det jag vill ha är kanske en liten logga uppe i hörnet så jag tar och gör mig en ny image plus tecknet och säger UI och image. Säger att min image ska vara centrerad uppifrån högra hörnet på det där sättet. Bilden som ska användas är min logo, så vi drar logon upp dit. Och jag får nu logon uppe i hörnet. Som synes, om vi tittar på hur bilden ser ut här nere så är bilden lite mer, vad ska man avsmal. 860 x 743 pixlar stor är den. Här ser den ju lite skorskad ut. För att göra den här ytan som just nu är 100 gånger 100 stor, för att göra den ytan i lite mer verklig storlek så finns det en knapp som heter Set Native Size. Set native size rutan kommer att göra att containern som innehåller den här loggan blir i korrekt storlek så på det här sättet så kan vi då få bilden att bli i rätt size. För att se till att bilden placerar sig på rätt ställe skulle vi kunna ta och flytta ner den en aning. Jag tycker kanske till och med att den är lite stor så jag kan då minska till exempel skalan på den här bilden och skala ner den en liten aning på det där sättet kanske och sen flyttar vi upp bilden så att bilden ligger ungefär där jag hade tänkt den. Så nu har vi en startbild där uppe i hörnet. Utöver den här startbilden är det ett par andra saker som jag vill ha. Jag vill få upp i den här startmenyn en knapp där det står Level 1 på. Där jag ska kunna hoppa till Level 1. Jag vill ha en knapp där det står Level 2 där jag hoppar till Level 2. Så det tar vi och eh, fixar till helt enkelt också tycker jag. Vi tar och börjar med att fixa oss en ny bild. Den där bilden tar vi förresten och döper om till logo så vi inte missar någonting. Jag skapar mig en ny UI-image. Den här imagen ska ju vara knappen så att säga som tar mig tillbaka eller som tar mig till level 1 och sen så vill jag ha en som tar mig till level 2 också. Det är ju egentligen inte en image vi vill ha, egentligen vill vi ha någonting som vi kan trycka på och eh, någonting som trycks på det låter lite mer button så vi tar bilden och helt enkelt tar bort bilden. Nu gör vi det här som vi ska göra istället. Vi trycker på plusknappen och under UI lägger vi till, här finns flera olika komponenter som man kan tänkas lägga till. Under Legacy finns någonting som heter button och det är precis det vi vill ha. Här har vi fått en liten förhandsgranskning på hur batten ser ut. Jag vill döpa om det här för det här ska ju vara batten till Level 1. Så jag döper den till Button Level 1. Så, min batten som jag har, har flera olika komponenter. Bland annat så har den placering och så vidare. Den har dessutom möjligheten att kunna koppla en sprite till sig, vilket är bra eftersom det är det jag vill ha. Jag har förberett en Level 1 sprite så den drar jag och släpper på platsen. Nu ser vi att bilden såg lite squashad ut så återigen trycker vi på Set native size för att få den här att bli i sin riktiga Storlek. Jag kan ta och placera den här Levelett-knappen lite bättre. Någonting sånt där kanske, Levelett-knappen. Minus 400 jämnt säger vi så vi har ett bra värde på den där. Och minus 150 kan vi ha. Alltid bra att ha lite storlekar som vi känner oss bekväma med. Så där, nu har vi gjort en knapp och tanken är att det här är ju någon form av huvudmeny i spelet. När vi trycker på Level 1 knappen ska vi komma till Level 1 och när vi trycker på Level 2 ska vi komma till Level 2 och så vidare. Den här knappen som vi har, Level 1 knappen, vi behöver ju en exakt likadan som tar oss till Level 2 så jag tar och duplicerar den där och döper om den till Level 2. Level 2 knappen vill vi ha lite här bort i stan. Vi kan snajsa in siffrorna lite mer exakt. 400 och det där. Level 2 knappen ska ju ha Level 2 spriten på sig också. Så nu har vi två stycken knappar. En knapp som ska tas till Level 1 och en knapp som ska tas till Level 2. De här Level 1 och Level 2 de får vi ta och fixa till så jag tar och säger File och New Scene. En ny 3D-scen. Jag döper den här scenen till Level 1 så in i Scenes-mappen och döper scenen till Level 1. Vad vill jag då ha i level 1? Ja, vi skulle kunna använda oss av ett plan så Create eh, 3D-plane. Bara för att ha någonting att titta på så att säga. Stänger av 2D-vyn på mitt plan. Och då har vi planet? Väldigt långt inzoomat. Något sånt där vi kan skala upp planet så att det blir lite större. En, två stor kanske. Och så tar vi och eh, sätter den i mitten. Så där har vi ett plan, kameran tittar lite konstigt, kameran kan få titta något sånt där säger vi och väljer Main Camera och eh, Game Object Align with View så får vi upp den bilden. Vi skulle kunna fixa till det här naturligtvis ännu mer. Jag vill snabbt bara göra mig eh, några saker som vi kan använda i det här spelet. Så lite hastigt och lustigt tar vi och gör oss någon slags kub där. Den var lite stor, vi kan ta och skala ner kuben en aning. Något sånt där. Vi kan ta och göra oss en sfär också förresten. Så något sånt där. Sfären också lite stor, vi tar och skalar ner sfären en aning. Något sånt och så kan vi använda materialen jag har gjort här för att ge en till exempel blå bakgrund och så lite en grön och gul grej på den där. Så nu har vi någonting och någonting som vi skulle kunna tänkas kalla för en level här i alla fall. Level 1 kallar vi den där så jag tycker vi tar och uh, gör en ny level. Vi kallar den här nya leveln för, hör och öppna, level 2. Så Create New Scene, spara den där scenen under Scener som Level 2. Vi kan ta och hoppa tillbaka till Level 1. För från Level 1 så planet, kuben och sfären tar jag och trycker och kameran också förresten trycker på Ctrl C på de där för att kopiera de prylarna. Hoppar till Level 2, tar bort gamla kameran och eh, antingen högerklick och Paste eller ännu bättre Ctrl V för att Pastea de sakerna där. Kan ta och eh, byta lite material på de här sakerna så att vi får intrycket av att vi verkar befinna oss på något helt annat ställe så kan ta och eh, flytta lite grann på de här grejerna så att vi ser liksom att vi har kommit till en annan level. Kan vi ta plats på dem helt enkelt. Cirka sådär. Nu ser man att det är skillnad på level 1 och level 2 i alla fall. För att det här ska funka så behöver vi ta våra scener, level 1 och level 2 och lägga till dem i våran eh, hanterare, våran build Manager. Så vi tar och markerar huvudscenen, går upp under file och build settings, ser att main scene är med i vårt bygge. Jättebra. Vi startar igång level 1 och återigen går in under build settings och lägger till open scenes så vi då har lagt till level 1 i den här och eh, samma sak för level 2. File, build settings och add open scenes så att vi har lagt till alla scener vi använder oss av i build settings. Om vi inte har lagt till saker och ting i build settings så kommer inte det här att funka av den enkla anledningen att eh, Unity vet inte vad vi vill göra om vi säger att vi vill hoppa till en viss specifik level. Okej. Okay. På våran startlevel här. Vi kan väl ta och titta på hur startlevel ser ut. Inte titta på startleveln bakifrån. Så här har vi en startlevel. Jag vill att om man trycker på 1 så ska man hoppa till level 1 och trycker man på 2 ska man hoppa till level 2. Så hur gör vi det? Vi kan göra som så här på canvasen som vi har i start skärmen så klickar vi på Add Component och lägger på ett skript. Jag tycker personligen att det verkar lukta skript lång väg alltså när vi ska trycka på en knapp för att hoppa till en annan scen. Så naturligtvis blir det ett skript som vi använder för att lösa det där. Jag lägger ett till ett skript som vi kan kalla för Menu Handler. Så där. Menu handler. Korsstavar inte rätt en enda bokstav i det ordet tror jag. Menu handler. Vi lägger till det där skriptet och i vanlig ordning så lägger sig skriptet på fel ställe så vi flyttar in skriptet och trycker igång det där skriptet. Så vad vill vi nu göra på det här skriptet? Ja, vi vill ju att skriptet på något sätt ska kunna hantera den här knappen så vad är då en knapp och hur funkar en knapp? Om vi skriver ordet button och tar upp dokumentationen för det genom att antingen klicka på Help och API Reference eller ännu bättre kontroll alt och uppåt grej som jag hade satt den till. Så. Button, 119 stycken saker. button.onclick, den står visserligen markerad som obsolit men den funkar absolut i dagsläget så den typen av knapp tar vi och kör på. Obsolete, Use button.click instead. Ja, men det låter väl smidigt. Så hur funkar button.click då? Ja, vi skulle kunna läsa vidare i Scripting API för att få reda på hur just button.click funkar. Vi skulle kunna söka på button.click och få reda på hur den funkar helt enkelt. Så det har jag redan gjort så jag vet faktiskt om att det vi behöver göra för att kunna använda oss av det här är att först och främst importera Unity Engine ui allting som har med user interface att göra ligger i den där jag vill dessutom kunna hoppa bland scener när jag håller på med mitt program så allting som har med scenhanteringen att göra ligger i unity engine manager så det tar vi och lägger till också unity engine unity UnityEngine skriva mycket här. Unity Management. Där ligger de sakerna vi behöver. Först och främst vill vi då göra en referens till våran button som vi har. Så jag säger Public Button och där hade vi ju två stycken knappar som vi vill koppla till och vi kan väl kalla de här knapparna för Two Level 1 och den andra kan vi kalla för Two Level 2. Så nu har vi gjort oss referenser till de här knapparna och vad behöver vi då göra i startfunktionen? I startfunktionen ser vi till att definiera vad ska hända när man då trycker på de här knapparna. Jag vill på den här knappen lägga på någonting som heter en eventlyssnare så den här eventlyssnaren väntar på att en viss händelse ska inträffa och då tar den en viss action. Det där tar vi och fixar till. Så min första knapp som heter To Level 1. På den knappen så väntar vi på att man har klickat på knappen och när vi då klickar på knappen så lägger vi till en eventlyssnare och vad ska då hända när man har tryckt på den här knappen? Ja, vi skriver en liten funktion som helt enkelt gör den här grejen. Nu har vi gjort för den ena knappen. Vi kopierar och pastar in den raden för precis samma sak ska vi göra för att ta oss till level 2. Så, Vad ska då hända när man trycker på knappen Go to level 1? Ja, det där är det ganska enkelt. Vi skriver eh, eh, Void. Den här funktionen ska inte returnera någonting. Istället för att skriva det långa krångliga ordet så copy-pastear jag det där långa krångliga ordet. Go to level 1. Så hur gör vi då för att byta scen? Ja, det vi vill är ju att byta till scenen level 1. Det är det vi vill åstadkomma och det är ganska lätt att göra det där. Vi ber scene managern om det hela så vi säger scenmanager... manager. Punkt Load Scene och ger den namnet på scenen som vi vill ladda in och namnet har vi ju satt till Level 1. Så på det sättet, tämligen simpelt om man får säga det själv, så kan vi då hoppa till Level 1. Vi gör den precis likadan där vi kan hoppa till Level 2 också lite ctrl c ctrl v programmering och så är vi färdiga med det där så det vi har gjort nu är att gjort en liten handler för vår level och det våran handler gör är helt enkelt att på den här To level 1 som vi har kallat våran button. På den så lägger vi på en liten eventlyssnare och om den här to level 1 knappen blir nedtryckt utför vi det som finns i funktionen Go to level 1. I det här fallet så innehåller Go to level 1 bara information som säger att vi ska använda scene-managern för att hoppa till level 1. Nu tycker jag att det börjar bli dags att testa den här. Så åter till Unity, sparar och trycker på play-knappen och ser vad som händer. Null Pointer, ja, jajamän, jag glömde att knyta alla de här såklart. Som vanligt så glömde jag att knyta alla de här grejerna så vi får hoppa in i vår canvas. Där finns det ju tool Level 1 och tool Level 2 knappar. Vi får naturligtvis knyta ihop dem genom att dra dem till rätt ställe. Så nu har vi knutit ihop buttons med vad buttons ska göra så nu kan vi prova det hela. Jag ser här att mina knappar har fått en lite lite annan färg. Om jag trycker på level 1 knappen så hoppar vi precis mycket riktigt till level 1. Jättebra. Vi kan väl se om den andra knappen funkar också. Så vi tar och trycker på level 2 och hoppa till Level 2, jättebra. Hade det inte varit väldigt praktiskt med någonting som gjorde att vi kunde hoppa tillbaka till huvudmenyn också så det tycker jag låter som en plan. I scenes på Level 1 så behöver vi ha någon knapp här nere tycker jag som tar oss tillbaka till huvudmenyn. Så i Level 1 så lägger vi till ett UI button där har vi den button. Button lägger sig där just nu. Jag drar in grafiken för den där och eh, drar in min button background upp till UI-spriten där. Set native size och där har vi då möjligheten att hoppa tillbaka till startmenyn så att säga. Jag skulle kunna sätta lite annan text på den här och snygga till knappen på det stora hela. Vi tar och hoppar över det eftersom jag vet att den där grejen ska ta mig tillbaka till startmenyn. Jag vill positionera knappen nere i alla fall. Jag vill ha knappen mindre så jag tar och skalar ner knappen en liten aning, något sånt där och eh, tar och placerar den direkt i eh, nollpunkten där nere så att vi får knappen exakt precis i nollan och sen så kan vi dra upp knappen lite liten aning så där så nu vet vi att den där knappen tar oss tillbaka till huvudmenyn men det gör den ju inte rakt upp och ner så att säga. Vi behöver berätta att den här knappen ska göra det och berätta sådana saker gör vi i så Vi kan börja med att döpa om den här button To Menu kallar vi den där knappen för så att vi vet vad den där knappen helt sonika gör. Så vi lägger på ett litet skript på den här Canvas Sense, och det här skriptet ska göra ungefär samma sak fast med den lilla lilla skillnaden att den ska bara ta oss till, till huvudmenyn. så... Om det där var Menu Handler så kan vi väl göra en Level Handler för att hantera det där mot ta oss tillbaka till huvudmenyn. Återigen så tar vi och markerar assets, flyttar in Level Handler i rätt mapp och startar igång Level Handler-skriptet. I Level Handler-skriptet så kommer vi att kunna kopiera i princip allting som vi gjorde tidigare. User Interface-importerna de kopplar vi över Scene managern kopplar vi över. Vi behöver dessutom våran button så vi kan kopiera den där biten och eh, skapa oss referensen till våran button där. Vi kan väl kalla den button för to menu eller to start menu eller något liknande. Återigen i startfunktionen. Vi kan kopiera det där. Nu är det Ctrl C, Ctrl V kopiering på hög nivå här. Det vi vill göra är i alla fall att på våran knapp som heter to Menu. Det vi vill göra på den klappen är att hantera det hela. Go to Menu kan den där exempelvis få lov att heta och funktionen som löser den där grejen är inte krångligare än Void. Go to Menu. Sådana långa Långa krångliga grejer brukar jag vilja kopiera och klistra in. Och eh, hur ska då funktionen i sig se ut? Ja, återigen, vi vill be Scene manager om att load Scene och våran startscen vill jag minnas hette Main Scene på det där sättet. Så allting ser bra ut. Vi kan återvända till Unity. Vi har nu en knapp här nere och precis den här knappen vill vi ju ha på både level 1 och på level 2. Vi skulle kunna ta och kopiera helt enkelt den knappen till level 2. Vår knapp finns i canvasen så vi tar canvas och knappen Kopiera det, ctrl-c på tangentbordet eller copy-knappen där. Hoppar in i Level 2-scenen. Och pastar, ctrl v för att pasta in det där i canvasen. Så den här knappen kommer helt enkelt att hantera att oss tillbaka till menyn. Jättebra, vi tar igång våran Main Scene. Och vi kan väl ta och visa upp det här Maximized för att se hur det ser ut på riktigt. Så Play Maximized och Play på den här scenen. Här har vi våran startscen och jag kan då klicka på Level 1 för att ta mig till första leveln. Den där knappen tar mig bakåt. Återigen, jag glömde att markera den där. Så vi tar väl återigen och går in på våran canvas där vi har en menu handler. Men våran menu handler behöver ju ha reda på vilken knapp är det vi pratar om egentligen. Samma sak på level två. Jag känner att jag börjar bli duktig på det här med att skippa och klassa in de här knapparna. Så nu har vi knutit ihop knappen också, vi kan väl ta och se hur det där funkar. Sådär, jag trycker på Level 1 knappen och jag kommer mycket viktigt till Level 1. Om jag trycker på knappen där så hoppar jag tillbaka till huvudmenyn och jag kan nu hoppa in i Level 2 och spela Level 2 också på det där sättet. Den där knappen tar inte, ingenting händer när jag trycker på den i Level 2. Ah, nu ser jag vad jag glömde, jag har inget eventsystem här. Vi får hoppa tillbaka till Level 1, kopiera eventsystem naturligtvis. Det är ju eventsystem som ser till att hantera de här händelserna. Nu har vi nog allt vi behöver så in i Main scene. Trycker på Level 1, vi tar med, kommer till Level 1, trycker på Level 2 och nu Jajamensan, vi kommer till level 2. Nu vill jag ha en liten animation på det här. När jag bara trycker på level 1 så vill jag inte direkt klippa till level 1. Jag vill att den här knappen som vi har där det står level 1 på den ska liksom animeras och lägga sig uppe i hörnet. Så det där tycker jag låter som nästa grej att fixa till. Vi stänger av spelet än så länge och nu vill jag då göra en liten liten animation här. Jag börjar med att titta på min bild, min button som vi har där. Jag kopierar den så högerklick och copy eller antingen det eller på tangentbordet ctrl-c. Tar mig till level 1 och ctrl-v för att paste in den på precis samma ställe. Nu har du fått button level 1 och vi drar in den i min canvas så att jag helt enkelt ser den. Där ska vara startstället som det här ska gå ifrån. Jag gör precis på samma sak med level 2 knappen så jag tar och hoppar till Main Scene. Markerar min level 2 knapp, kopierar den in i level 2 och pastar in den. Sådär. Nu landar den utanför så jag drar in den i min canvas så att jag helt enkelt ser den. Spara scenen. Vi börjar med att animera level 1 grejen. Så hur gör vi då den där animationen? Jo, det vi vill göra är att animera att den här ettan helt enkelt ska röra sig ifrån positionen den har just nu, röra sig upp i hörnet och lägga sig upp i hörnet istället. Det är en liten liten animation och den tänkte jag att vi tar och fixar till. Alla animationer vill jag ha i en liten mapp som jag kallar för Animations. Så vi tar och skapar oss mappen Animations och i den här animationsmappen vill jag då göra animationen. För att fixa till animationen så tar jag och markerar animationen och eh, drar fram fönstret som har med animation och animator att göra. Sedan så tar vi och eh, slår på fönstret även animation och animation att göra. Vi får upp en liten hjälp här. To begin animation button level 1. Create an animator and animation clip. Det vill vi göra så jag tar och dockar in den för den kommer vi att behöva lite grann. Med knappen 1 markerad och det är den knappen jag vill animera. Jag brukar alltid kolla lite extra så att det verkligen stämmer. Så trycker jag på Create-knappen där. Nu vill jag då skapa animationen för det här så... Level 1 Animation till exempel kan vi ta skapa oss där. Så hur vill jag då animera den här grejen? Jo, i tidpunkten 0 ska den befinna sig där den är och sen efter kanske 30 sekunder vill jag att den här ska liksom flytta upp sig i hörnet. Jag trycker på knappen där och sätter spelhuvudet på 30 sekunder. Vid 30 sekunder kan jag helt enkelt ta och göra de förändringar jag vill. I det här fallet så vill jag skala ner den. Ganska mycket, 0,2 exempelvis kan vi skala ner den och sen så vill jag flytta den så att den landar någonstans här uppe. Det där får bli de förändringarna som jag vill ha. Jag kan nu stänga av inspelningen av animationen och se hur den animationen liksom rör sig på det där sättet. Krångligare är det faktiskt inte att göra en sån animation. Vi tar och, och sparar den där scenen. Tar oss tillbaka till eh, eh, vad har vi den scenen? Eh, level 2 scenen. Där har vi den bilden som vi vill animera så jag markerar den bilden. Och Create Animation kan för övrigt först ta och notera var någonstans fanns sig i den här animationen när allt var färdigt. Ta och notera dem. Minus 873 447. Ja, det där blir lätt att komma ihåg. Minus 873 447. De kommer vi ihåg i alla fall. Och så skalar vi ner den till 0,2. Jättebra. Hoppa till Level 2 och det vi vill göra nu är att markera den där grejen. Create a new animation. Kalla den här nya grejen för Level 2 Animation. Blir ett bra namn på den där Så, hur vill vi då att den här animationen ska vara? Återigen, trycker på rekordknappen. Tar oss till 30 på den där. Oj, kors vad stort det blir. Jag går upp under prickarna där och ta bort maximize. Man kan maximera en sån här också. Ta bort under maximize och vad vill jag då ändra när vi har kommit fram så pass långt i animationen? Återigen, det jag vill ändra är till exempel skalningen till 0,2 och nu kommer vi väl alla ihåg vilka värden vi satte här. Minus 873 och 447. Var det så? Ser inte rätt ut. Ah, jag sätter den där jag tror istället. Eh, kan väl vara bra att komma ihåg de här siffrorna. Men där är vi i alla fall nöjda med animationen. Stänger av inspelningen och tittar på hur animationen ser ut. Jättebra. Så, Nu hoppar vi till Main Scene. Sparar det där. Hoppar till Main Scene och kollar så att alltihopa funkar. Så vi trycker på play-knappen. Får upp väljaren och jag trycker på Levelett knappen. Och jajamensan. Där flyger den upp hela tiden. Jag glömde ta bort loopingen såklart. så Jag får ta och titta på mina animationer här igen och här ser jag att den har satt att den ska loopa. Det behöver den inte göra. Så jag markerar mina animationer, tar bort loopningen av dem och nu kan vi ta och testa det hela. Trycker på Level 1. Den flyger upp och lägger sig där så fint. Vi hoppar tillbaka till huvudmenyn. Jag trycker på Level 2 och där flyger Level 2-grejen upp och lägger sig. Så... Det där kära du var en liten introduktion i alla fall till hur vi kan arbeta med user interface i Unity och fick fram en liten animation där också. Som ni såg att skapa en sån här liten animation är jätte jätteenkelt så animationer är dels väldigt rätt att skapa och tillför dessutom en hel del till spelarna så använd gärna lite små animationer där det är lämpligt eller helst inte olämpligt, men där det är lämpligt ett bra ställe att ha dem i alla fall. Tack för mig, Hej på Svejs!